from the start. You were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim, I let you see the parts of me that weren't all that pretty. With every touch you fix them. You've been talking in your sleep, oh, things you never say to me. Oh, tell me that you had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit enough. Just a second, we're not broken to spit. No, we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars of our hearts. We're not broken to spit. No, we can learn to love again. Med Just Give Me A Reason. Varsågod, Laila. Petter, förra veckan bjöd du på riktig underhållning, Kiss. Och man fick se att du faktiskt hade lite moves under hatten. Alltså, det var ju grymt bra. Vad hände idag då? Jag vet inte. Absolut ingenting. Nej. Det var tråkigt, det var trist, det var färglöst, det var inte ett enda moves. Boho! Det är sanningen. Du kan bättre än så här då. Det vet jag. Först den goda nyheten. Hatten har åkt av. Petter är skitsnygg. Stylingen sitter. Det är tyvärr där de goda nyheterna stannar också. Det är precis som en Fanny. Om ni kör den här lågmälda stilen med den här vibrator i rösten och den här nerven ni sjunger, då måste ni varje gång välja låtar där naturligt finns nervmelodierna. En sån här rak radiorocklåt som den här var när Pink sjunger från början. Det är väldigt, väldigt svårt att få nerv i den låten. När refrängen kommer igång tappar man intresset. Och vet vad jag gjorde då, Petter? Då började jag titta på tjejen bakom dig i skuggan som dansar och tappar intresset för att titta på dig. Det förstår jag. Och då är du farligt ute som artist, kan jag säga det. Ja, det vart någon slags förårsmusikal med någon flaggstängsvajande på något sätt. Som är inget fel kanske med det, men just här tycker jag det känns fel. Jag trodde det här skulle bli någon slags häftig indie-tolkning utav en Pink-låt. Men det här kändes faktiskt mer Disney-klubben. Vi vet att du kan bättre. Du kan ju mycket bättre. Ja, kom igen nu. Förra veckan. Se till att stanna kvar den här tävlingen så börjar vi visa hur det går för istället. Särskilt när du är så snygg. Ja, snygg eller inte, du är duktig i alla fall. Tack.